Lek och lär med Ninni. Hej på er alla barn! Idag ska vi få följa med Babblarna när de firar jul. Idag är det första advent hos Babblarna. Och då får vi tända det första ljuset i ljusstaken. Babblarnas första ljus är gult. Titta vad mysigt det blev! Idag ska Babblarna julpynta. Alla Babblarna ska få hämta var sitt julpynt ur förrådet. Bobbo får börja. Bobbo, Bobbo! Bobbo! Nej men titta Bobbo, vilken fin glittrig kotte du hittade! Nu är det Babbas tur. Babba! Titta, Babba hittade en tomte i förrådet. Diddy, vill du gå och hämta en sak? Diddy, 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 diddy! Nämen, en sån stor, fin, guldfärgad ren! Den blir fin till julen. Då var det Daddas tur. Dö. En snögubbe. Ja, det passar ju nu till julen. Bibi får gå och hämta en sak. Bibi hittade också en tomte. Vad fin! Och så får Dodo gå och hämta något. Dodo! Oj, Dodo hittade också en ren. Vilka fina julpynt ni hittade, Babblarna. Men nu är det dags för fruktstund. På vårt fruktfat har vi idag äpplen, vindruvor, clementiner och bananer. Alla Babblarna ska få var sin bit av alla frukter. Men vi börjar med att dela frukterna. Sådär! Nu kan vi börja dela ut frukten. Först får Babblarna varsin clementinskiva. En åt Bobbo, en åt Babba, en åt Diddy, en åt Dadda, en åt Bibi och en åt Dodo. Sen får de banan. En, två, tre, fyra, fem, sex skivor banan. Lika många som Babblarna är. Då får de äpple. Så där. Och till sist får alla var sin vindruva. En åt Bobbo, en åt Babba, en åt Diddy, en åt Dadda, en åt Bibi och en åt Dodo. Så där Babblarna, nu får ni smaka på era frukter. Åh, oh, Bobbo, Bobbo, Bobbo! Babba, Babba! Dodo! Nom, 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 nom! Bibi, nom, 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 nom. Du. Åh, vad gott med frukt. Men Babblarna, ska vi inte ta och gå ut i det fina vintervädret? Ja, det gör vi. Men först måste vi sätta på våra mössor. Bobbo får den röda mössan. Babba får den orangea mössan. Diddy får den rosa mössan. Dadda får den gröna mössan. Bibi får den gula mössan. Och Dodo får den blå. Vad
Bra! Nu kan vi gå ut och leka i snön. Vet ni vad? Jag tror vi ska köra lite snöskoter. Är det någon som vill prova? Ja! Bibi, bibi, bibi! Bibi, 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 bibi! Åh, vad roligt! Vem styr det nu? Du-du-du-du! Pappa, vill du också prova? Ba-ba-ba! Åh, vad roligt det är att köra snöskoter! Vill du prova, Bobo? Bobo! Dada, nu är det din tur. Da-da-da-da-da-da. Vill du inte, Dada? Dada. Ingen fara, Dada. Man behöver inte om man inte vill. Vill du, Didi, åka? Di-di-di! Di-di-di-di-di! Di-di-di-di-di! Oj, Didi, tar du ett varv till? Skojigt! Det var väl roligt att åka lite snöskoter. Di-di-di! Di-di-di! Vet ni vad? En annan sak vi kan göra när vi är ute. Bibi och Didi, vill ni hjälpa mig? Di-di-di! Vi måste ju sätta ut mat åt fåglarna nu på vintern. När de har lite svårare att hitta sin egen mat. Vi sätter ut lite solrosfrön åt fåglarna. Vad duktiga ni är på att hjälpa mig. Så där. Nu måste vi bara hitta ett ställe där fåglarna kan hitta maten. Bibi, bibi. Ja, Bibi. Vad bra, vi hänger det här i trädet. Så hittar nog fåglarna maten. Hej på er alla barn. Idag ska vi titta vad babblarna gör. Här kommer Dodo. Dododo. Bibi. Bibi. Baba. Baba, baba, baba. Didi. Didi. Bobo. Bobo. Dada. Dada, dada, dada. Och idag är det andra advent hos babblarna. Då får vi tända två ljus i ljusstaken. Det gula ljuset och det gröna ljuset. Oj, vad mysigt det är när man tänder ljus. Idag ska babblarna baka pepparkakor. Och som vanligt är babblarna lite skojiga och har en massa olika färger på sina pepparkaksdegar. Titta! De har en gul, en blå, en grön, en rosa, en röd och en orange pepparkaksdeg. Nämen, vad tokigt! Babblarna behöver ju också en kavel, en pepparkaksform och någonting att ta upp pepparkakorna med när de ska sätta dem på plåten. Vem vill börja? Da-da-da-da. Da-da! Da-da, vill du börja? Vilken färg vill du ha på ditt pepparkakshjärta? Orange. Okej. Då ska vi kavla ut den orangea pepparkaksdegen. Så där. Titta vilket fint orange pepparkakshjärta det blev. Da-da-da. Nu kan Dada ställa sig här borta och vänta. Do-do-do-do. Do-do, väljer du färgen röd? Då får vi kavla ut den röda pepparkaksdegen. Så tar vi hjärtat och trycker till.
Det blev ett fint och stort rött hjärta. Vilka fina pepparkakor ni bakar. Dodo. Nu var det Bobo. Bobo, Bobo, Bobo. Bobo, vill du ha den gula degen? Då ska jag hjälpa dig att kavla ut den gula degen. Så där. Nu får formen plats. Åh, vilket fint gult hjärta! Bo, bo, bo! Nu är det Diddys tur. Vilken färg vill du ha, Diddy? Diddy vill ha den blåa pepparkaksdegen. Vi kavlar ut den blåa pepparkaksdegen. Sådär! Oj, vilket fint hjärta det blev. Då var det Babbas tur. Ba-ba-ba-ba-ba-ba! Jaha, du vill ha den gröna degen. Det ska ju gå för sig. Då kavlar jag ut den lite grann åt dig. Oj, vad det gröna hjärtat såg gott ut. Ba-ba-ba-ba-ba-ba! Då får vi sätta det gröna hjärtat också på plåten. Nu var det bara Bibi kvar. Bibi-bi! Vill du ha den rosa degen? Bibi-bi-bi! Vad bra! Då kavlar vi ut den rosa degen åt dig. Så tar vi hjärtat och trycker till. Så där. Vad fint. Nu har alla babblarna fått laga varsitt pepparkakshjärta. Nu måste pepparkakorna in i ugnen en stund för att de ska bli klara. Titta vilka fina pepparkakor babblarna har bakat. Så länge vi väntar på att pepparkakorna är i ugnen. Så kanske Bobo och Dodo vill följa med mig ut i skogen för att titta efter om vi skulle hitta en julgran. Bo bo bo, do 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 do, bo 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 bo, do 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 do. Vad bra, då får ni andra babblarna vänta här så länge på att pepparkakorna ska bli färdiga och ta ut dem ur ugnen så att det inte bränns. Så går Bobo, Dodo och jag och suger efter en julgran som ni kan pynta. Nej men titta! Här är ju en perfekt julgran! Den tar vi med oss hem. Hej på er alla barn! Vad roligt att se er! Idag ska vi hälsa på hos babblarna. Titta, här kommer Bibi! Bibi! Kommer Babba! Ba-ba-ba! Diddy! Di-di-di-di! Bobo! Bobo! Dada! Dada! Och Dodo! Dododo! Idag är det tredje advent hos babblarna. Och då får vi tända tre ljus i ljusstaken. Det gula ljuset. Det gröna ljuset. Det rosa ljuset. Tre ljus. En, två, tre. Vad mysigt med tända ljus. Idag ska babblarna pynta sin julgran som de var och hämtade ur skogen. Till det behöver de en kärna, julgranskulor och glitter. Bobo, du får börja och välja en julgranskula. Bobo. Bobo valde den blåa kulan. Då ska vi hänga upp den. Så var det Diddys tur. Diddy valde en rosa julgranskula. Den tar vi och sätter lite högre upp i granen. Så där. Baba, då var det din tur. Baba. Baba valde en röd julgranskula.
Då ska vi hänga upp den röda julgranskulan i granen. Ba-ba-ba-ba! Åh, vad fint det blev! Bibi, nu får du välja en julgranskula. Bibi-bibi-bibi! Bibi valde den guldfärgade julgranskulan som har massor med glitter på sig. Då var det Dadas tur. Da-da-da! Dada valde den lila julgranskulan. Då sätter vi upp den i granen. Så var det Dodos tur. Do-do-do-do! Åh, vilken fin grön julgranskula Dodo valde. Nu hjälper jag dem att hänga upp resten av julgranskulorna. Så, vad fint det blev med många julgranskulor i julgranen. Nu är det dags för glittret. Do-do-do-do! Ja, då vill du hjälpa mig. Tack, vad du är snäll. Då ska vi sätta ut glittret i granen. Vi börjar uppe i toppen och arbetar oss neråt. Så där, tack för hjälpen, Dodo. Do-do-do-do! Då var det bara kärnan kvar. Vem vill hjälpa mig att sätta upp kärnan? Ba-ba-ba-ba! Bampa! Ja, vad snäll du är som vill hjälpa mig. Då tar vi och sätter upp julkärnan. Kärnan ska ju sitta högst uppe i toppen på granen. Så! Åh, vilken fin julgran vi har pyntat. Det gjorde vi bra. Nu tycker jag vi tar och fikar på lite pepparkakor och glögg. Åh, det ska bli spännande att smaka på era pepparkakor som ni bakade igår. Och till det behöver vi ju lite glögg att dricka. Här får Dodo en pepparkaka. Dada, Bibi, Baba. Pappa, Bobo och Ditti. Varsågoda, nu får ni smaka på pepparkakorna. Åh, do-do-do-do! Bi-bi-bi, bi-bi-bi-bi-bi. Ba-ba-ba! Vad tyckte ni? Åh, visst var de supergoda. Det är ju klart, det är ju ni som har lagat dem. Vill ni dricka lite glögg också? Vad gott med pepparkakor och glögg. Hej på er alla barn! Idag är vi hemma hos babblarna och ska följa med och titta hur de firar sin julafton. Idag är det fjärde advent. Då får vi tända 4 ljus. 1, 2, 3, 4. 4 ljus i ljusstaken. Vi får tända det gula ljuset, det gröna ljuset, det rosa ljuset och det blå ljuset. Så där, vad mysigt! Nu brinner alla 4 ljusen i ljusstaken. Babblarna börjar dagen med att dansa runt granen.
Granen står så grön och grann i stugan. Granen står så grön och grann i stugan. Tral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 
göra. Hej, tomtegubba, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Oj, det var skojigt att dansa runt granen. Men nu börjar papplarna bli lite hungriga. Då är det dags för tomtegruten. Titta vilken stor skål med tomtegrut. Och på toppen har de lagt kanel och socker. Vad smaskigt. Dodo, vill du börja med att smaka? Dodododo. Titti. Baba, baba, ba. Pipi, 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 pipi. Bu, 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 bu. Och dada, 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 dada. Åh, så gott. Vill ni ha lite mera? Här, varsågoda, så kan ni få lite mera. Så, nu är alla babblarna mätta. Det har blivit kväll hemma hos babblarna. Och de sitter spända och väntar på att tomten ska komma. Ho, ho, ho! Finns det några snälla babblarna här? Tada! Bo, bo, bo! Bi, bi, bi! Ba, ba, ba! Du, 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 du! Ja, här finns det minsann snälla babblarna. Oj, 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 då ska jag gå och titta vad jag har i min säck. Jag har några julklappar åt er. Nej, men titta. Här står det dadda. Dadada. Varsågod, dadda. Jag ska gå och titta efter i säcken om det finns flera paket. Jo, men titta. Här står det bobo. Bobo, bobo, bobo. Och här har vi ett stort paket som det står Bibi på. Finns det någon som heter Bibi? Bibi, Bibi. Varsågod. Här har vi ett paket som det står Babba på. Babba! Varsågod, Babba. Och här hittade jag ett paket där det står Diddy. Har vi någon som heter Diddy här? Diddy, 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 Diddy! Varsågod, Diddy. Nu ska vi titta efter i min säck. Ja, här fanns ett paket som det står Doddo på. Har vi någon som heter Doddo? Doddo, varsågod, Doddo. God jul på er. Hej då, nu måste jag gå vidare till alla andra barn. Vilka fina paket ni fick av tomten. Ska vi ta och öppna dem? Vi börjar med Daddas paket. Titta, en pepparkaksform. Vilken fin pepparkaksform. Den kan ni ju använda när ni bakar nästa gång. Ska vi öppna Bobos paket? Titta! En röd bil! Precis som Bobo! Bobo är ju också röd! Brum, brum, brum! Bibi, ska vi ta och öppna ditt paket? Bibi! Ska vi ta bort bandet och titta vad som finns under pappret.
En stor fluffig rosa boll. Oj, den kan ni ha mycket skoj med. Då var det pappas tur. Nu ska vi öppna och se vad som gömmer sig i ditt paket. Nämen! En gul elefant! Vad söt! Ba-ba-ba-ba! Titti, nu tar vi ditt paket och kika vad som finns här i. Oj, en rosa häst! Precis som du, Titti. Du är ju också rosa. Vilket fint paket. Och så var det Dodos tur. Nu ska vi öppna upp och titta vad som gömmer sig i ditt paket. Nämen titta, legoklossar! Det kan du bygga många legotorn med. Vilka fina julklappar ni fick, babblarna. Och vilken bra julafton ni har haft. Hej då, vi ses en annan dag. God jul och gott nytt år önskar vi här på Lekolär med Ninnik.